Nu skulle jag presentera en Genie Gadget som är väska. Den här väskasträcket har magnet så att det sitter fast. Det är nästan en stark magnet. Jag ska lägga iPhonen i väska så här. När man ska dra ut väskan, man gör så här, öppnar strecket och det finns den andra streck här. När man drar den, iPhonen kommer ut.